وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، الله وفقنا سبحانه وتعالى أن نأتي إلى أبسالة بلدكم حتى نصلكم لله سبحانه وتعالى. نتواصى يعني ينصح بعضنا بعضا، لا بد من النصيحة برفق وأسلوب طيب، ولا بد من التواصل. المسلمون يتواصلون، يتقاربون، يزور بعضهم بعضا حتى تكون وحدتهم قوية، ولا ينعزل الإنسان عن إخوانه، لا تأخذ لك مكانا وتبتعد عن إخوانك المسلمين، لأنك عندك ما تحتاج إليه. فهذا كله ربنا لا يحبه، ونهى عنه الرسول عليه الصلاة والسلام، فقال عليه الصلاة والسلام: إنما يأكل الذئب من الغنم القاصية والناحية. الذئب لا يأكل الغنم في وسط الغنم، يأكل الغنم المنفردة التي هي شاردة البعيدة عن إخوانه. وهذا من أسباب ضعف المسلمين، تفرقهم وبعدهم عن بعضهم البعض. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. نعمة التوحيد والمنهج، كل واحد ما في خلاف، في ثوابت، في أصول، أركان الإسلام، أركان الإيمان. أركان الإسلام خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت من استطاع إليه سبيل. أركان الإيمان ست: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. إجمال وتفصيل: تؤمن بالله وأسمائه وصفاته، أن ربنا في السماء فوق العرش، أن له أيدي وله أعين وله ساق وله قدم وله أصابع وليس كمثله شيء وهو السميع البصير، كل ذلك بالقرآن والسنة. لا بد أن تكون أنت من هذه الفئة المؤمنة، كلهم طريق واحد، كلهم سكة واحدة، ما في خلاف في الأصول. في أصول تبني عليها الأصول تبني عليها الفروع، فلا يختلف مسلم مع مسلم في الأصول. أركان الإيمان ست ليس خمس وليس سبع، كان الإسلام خمس ليس أربع، وهكذا. والمسلمون كانوا متفقين، متعاونين، متحابين أيام الصحابة رضي الله عنهم مع الرسول صلى الله عليه وسلم، لم يكونوا متفرقين، لم يكن فيهم فرق، إنما هم كلهم طريق واحد، يتحابون ويتأخون. فأصبحتم بنعمتي إخوانا. والمسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه ولا يخذله. كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا. وتظهر آثارها. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: التقوى ها هنا، آثارها تظهر. تحابون، يتآخون، يتعاونون، يبتسمون، يحب بعضهم بعضا، يساعد بعضهم بعضا. بهذا انتصر،
بهذا وصل الإسلام إليه. فاحرص على ذلك يا أخي، بارك الله فيك. والأخ يتكلم إن شاء الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Innan vi börjar så kanske vi kan bara beskriva vem sheikhen är. Sheikhen kommer från Egypten, från Kairo. Han heter Hassan ibn Abdul Wahhab al-Banna. Och han är född 1925. Han var med i andra världskriget 1925. Och han blev medlem i Ansar al-Sunna i Egypten och kallade till islam, mashallah, till tawhid. Och senare i hans liv så åkte han, Sheikh bin Baz rahimahullah, bad honom komma till Saudiarabien och bli lärare i Medina. Alltså Sheikh bin Baz bjöd honom och hans bror att bli lärare i Medina. Så han var lärare i Medina i 14 år. Och sen åkte han tillbaka till Egypten och mashallah. Han har studerat med de flesta lärda. Och Sheikhen började med inledning khutbat al-haja, att vittna om att Allah subhanahu wa ta'ala är en, att endast han har rätten att dyrkas och att Muhammad a.s.w. är hans sände bud. Och han tackade Allah som gav oss tawfiq, säger sheikhen, att komma hit för att få träffa våra bröder, att hälsa på varandra så att vi kan ge varandra råd. Vi kan studera religionen tillsammans. Jag kan ge er råd och ni kan ge mig råd. Och han säger att en viktig del av islam är att man hälsa på varandra, man besöker varandra. Islam beordrar med detta. Inte att man är själv, att man håller sig ensam. Det här är någonting som Allah inte tycker om och någonting som profeten a.s. har förbjudit. Profeten a.s. han sa att vargen äter det ensamma fåret. Om fåret är en flock så håller sig vargen borta. Men när fåret än går bort från gruppen så blir han ett offer för vargen. Och samma sak är det med muslimer som håller sig borta från gruppen, som inte håller sig till sina bröder. Han är ett lätt byte för shaytan. Och Allah har beordrat muslimerna att vara enade i Koranen. وَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا. Troende, håll allesammans fast vid Allahs rep. وَلَا تَفَرَّقُوا. Och splittras inte. Och minns Allahs nåd över er då ni var splittrade och Allah enade er. Så islam enar folk och kallar till att man ska enas på sanningen. Och att muslimerna har splittrats tyder på att de är svaga. Så alhamdulillah, muslimer ska enas på tawhid, att tro på Allah och dyrka Allah. På islams fem pelare, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Att vi tror på bönen, vi fastar och zakat och hajj. Vi enas också på arkan och iman, de sex pelarna av iman. Att tro på Allah, hans änglar, hans böcker, hans profeter, domedagen och ödet. Och vi tror på allt detta. Vi tror också på Allahs namn och attribut, hans egenskap och att det inte finns någonting som liknas vid Allah subhanahu wa ta'ala. Vi ska inte ha olika åsikter i detta, utan vi ska vara enade, så som sahaba var enade. På sahabas tid det fanns inga grupper och sekter. De var en umma, en nation. De var enade på en och samma sak. Det är det som muslimerna ska vara, samma som de var på. Muslimerna är bröder, som profeten a.s. han sa, al-muslim och akhul muslim. Muslimen är en broder till sin andra muslimska broder. Muslimerna är bröder. Han förtrycker inte honom, han överlämnar inte honom, han hatar inte honom, han avundas inte honom, han lämnar inte honom, vänder inte honom ryggen och så vidare. Och så sa profeten a.s. att taqwa är här i hjärtat och pekade på sitt hjärta tre gånger. Och att det är ont att se ner på sin broder. Det räcker som en ond egenskap att se ner på en annan muslim. Och sheikhen sa att taqwa finns i hjärtat. Ska också bevisas genom våra gärningar. Brödraskapet, att man ler mot sin bror. Din bror behöver hjälp, du hjälper honom och så vidare. Att man visar också det här att man är bröder. På så sätt så kommer vi att bli starka. Och på så sätt kommer vi att få seger om vi är enade på sanningen.